Ja, hur gör man då med den här kameran? En Mamiya RB67. Hur laddar man den med film? Ja, först kan vi kolla lite hur kameran funkar. Och det är en ganska stor kamera och gammal. Och så det absolut viktigaste är den här delen som ni kan se här. Och det är viewfinder, så det är här man kollar igenom när man, ja, helt enkelt när man tar bilder. Och sen så har vi, just det, så kan man ställa ut ett förstoringsglas här, så kan man kolla lite närmare. Det är lite svårt ljus nu. Och på kameran, då är det här fokuset. Så man rör hela främre delen av kameran. Det kan man se här genom viewfinder när den är i fokus eller inte. Men det är ganska svårt att få på film. Och om man då skulle behöva så kan man byta objektiv på den här. Ska vi se om jag kommer ihåg hur man gör. Ja, där var det. Nej, det verkar inte ha velat funka. Så vi struntar i det just nu. Och då ska vi börja på det viktiga. Och det är att öppna upp själva kameran. Så den här kameran har tre olika delar. Det är mörklådan. I mitten så har vi, ja, men viewfinder och själva kroppen med spegeln. Och så har vi objektivet längst fram. Och då så öppnar man här under. Så finns det en grej som man drar i. Och så kommer hela den här loss. Så kan vi lägga bort själva kameran ett tag. För den är inte jätteviktig, eller ja. Här kan man också se. Vi ser. Nu är det en spegel här. Och då ska man kunna se. Någonting händer här i. Ska se om det där fungerar bättre. Ja, det verkar det göra. Ja, det zoomar vi in på. Objektivet, ja. Då kan vi lägga den åt sidan och ta den viktigaste delen. Och då så börjar vi med, om man ska öppna den, så finns det en sak här. En metallbit som man drar i och så kommer öppnas den så. Och här har vi själva filmkassetten. Så det är här man laddar filmen. Och då kan vi börja göra det. Så då tar vi våran 120-film. Och den gick ut, ska vi se, i november 2005. Så det är ett tag sedan. Den är yngre än mig. Eller den är äldre än mig, men den gick ut efter jag föddes. Så det är lite skönt. Då har vi här en TX. TriX 400, TX 120, det är alltså hur många millimeter den är. Och så kan vi se den få plats här i. Så då öppnar vi den. Så har vi lite text. Load in subdued light. Load in subdued light. Remove this band entirely. Så det säger att vi ska inte ha som jag har här och massa lampor runt om den, och man ska helst inte göra det mitt på ljusa dagen. För det har jag gjort ett par gånger och det kan bli dåligt. Så de första bilderna blir liksom överexponerade. Eftersom att, för om man kollar på den här så är det ju, det är ju egentligen bara papper som är lindat väldigt hårt.
Jag har ingen 35 mm film, men det är ju en, ja, men det är en metallbit som är ganska ljussäker. Så det är därför man behöver vara extra försiktig med just de här 120 filmerna. Så då ska vi se om vi kan få tag på själva bandet. Så det här bandet ska av helt. Men man vill ändå inte Sådär. Då har vi här. Då ska vi se. Vilken som är vilken då. Då är det här är fel då. För man kan kolla. Så rör sig den där. Rör sig. Och då är det uppfångningsspolen. Så det man gör då är att man tar den här och så lyfter man ut den. Så det är samma. Men det här är den som fångar upp och det här är den som ger ifrån. Så då gör vi samma sak. Klicka på den. Får in den. Där. Nu sitter den. Och så om vi rullar på den. Så rör sig själva den. Och det är bra. Det är så det ska vara. Och då kollar vi här. Det här är fotosidan. Så det är den som blir exponerad till ljus. Så den ska alltså vara åt det här hållet. Så då sätter vi in den på samma ställe. Så. Och sen så drar vi den runt. För det här är den sidan som blir exponerad till ljus. Och då så trär vi den runt. Eller den här. Och sen in i hålet här. Det ska vi se så att vi hittar något. Ja. Här har vi hålet. Och så får den gå in där. Så ser vi till så att den är. Så testar man alltid med att dra några. Så nu har den börjat fånga upp. Och den här ska vi se. Ja, de här pilarna betyder att det är här den ska vara för att den ska räkna rätt. Med hur många bilder man har tagit alltså. Och då finns det en, ja, det är ovanpå den här faktiskt. Här finns det räknare som jag kanske inte borde göra nu. Men här står det om den. Hur många bilder man har kvar. Och då är det viktigt att pilen är på rätt ställe. Så då börjar vi bygga ihop den igen. Så lägger vi in den här i. Sen sätter vi ihop den genom den här grejen. Sådär. Då har vi den här mörklådan med, ja, det här är ju filmen då. Som sitter här och det är den som blir exponerad till ljus. Då kan vi börja med att sätta ihop kameran igen. Och då öppnar vi den här spaken som vi använde när vi öppnade kameran. Så tar vi öppna den. Fast den och sen trycker vi in. Jaha. Inte riktigt så lätt var det. Sådär. Då har vi en kamera som funkar. Och då har vi här så har vi spaken. För att köra fram. Då ser vi i det där lilla hålet
att just nu så är det inte en siffra, men när vi har fått fram en siffra så där. Nu har vi första bilden och då betyder att den här bilden har inte varit exponerad till ljus, så att den här går att fota jättebra på. Och då har vi delarna av den som jag förklarade lite förut. Här har vi viewfinder, så här kollar man ner när man fotar och ställer fokus på de här runda grejerna här. Och så har vi avtryckaren som sitter här. Det är den silvriga delen där. Så den trycker man på när man ska ta en bild. Och sen här på sidan så är det spegeln. Så just nu så är spegeln på rätt ställe så att man ser. Men om vi tar en bild ska vi bara se så att... Och det här är ju bländaren. Och så har vi slutartid här framme. Så jag tar väl 3,8, 15, en 15-del sekund. Så klickar vi. Sådär. Och sen nu, då ser man, om vi kollar ovanifrån, att just nu så är det ingenting här i. Utan det är bara mörkt. Men om vi gör så här, då öppnas fönstret. Så nu kan vi se kameran här. Det var faktiskt allting. Och just det, och sen här. Ovanifrån igen. Kan vi kolla på den här. Då blir den röd. När den... Ja, det är ett lås här. Här är ovanpå. Så då är den röd. Ja, vänta. Nu blev den röd. När jag tog en bild. Och så tar vi fram den. Så försvinner den röda och blir vit. Så nu har vi tagit en bild på den här Mamiya RB67. Så det var allt.